ett program för BBC Microbit. Det visar då god jul om man har tryckt på reset-knappen. Sen om man trycker på knapp A så visar det istället gott nytt år. Och den upprepar samma text om och om igen. Om man trycker här på B då, så kommer den istället visa efter föregående strängen är klar, så kommer den då visa god fortsättning. Men då visar den klart har gått nytt år. Och sen nästa gång så blir det god fortsättning. Sen har de på med det hur länge som helst. Och sen kan man då byta tillbaka till gott nytt år om man trycker på A. Och om man trycker på reset baksidan av makrobiten, den är här då. Då blir det god jul igen. Så att man använder de tre knapparna som finns på makrobiten för att välja text. Så man kan ha den här i fönstret då under julhelgen. Och sen byter man, trycker man bara på en knapp så får byta till lämplig text. Så behöver man inte programmera om den. Utan det kan bara drivas av en laddare då. Jag har det så nu. Ja, alltså det programmet. Det var en variabel som heter tid så att det sätts till noll då. Och om den är noll då kommer man sedan anstränga god jul. Om och om igen. Om man trycker på A så sätts tid till 1 och då kommer man istället visa gott nytt år här i den här if- eller omsatsen då. Det vill säga ska ha. Och sen om man trycker på B då så sätts tiden till 2. Det är liksom vilken typ av juletid det är. Då blir det god fortsättning här istället. Ja, okej. Tack för mig. Det här programmet kan vara bra för de som får Microbit.